voy a pedirte de rodillas. Gola på Chile matchen där vi, jag har en känsla, jag vaknade upp häromdagen att vi skulle vinna hela VM. Kanske Gud kommer säga att det var fel, men jag tror att vi kommer vinna hela VM. Vad säger du stor? Jag vet inte, jag vill bara att vi ska vinna idag. Eller jag vill bara att vi ska få möta Portugal. Jag vill se Cristiano Ronaldo och gråta och Chile gå vidare. Det är två känslor som är sköna samtidigt, som inte går att mäta i pengar. Eller det hink, eller det guzzar, eller framgång i musik. Och Chile går vidare samtidigt. Tror du hans smink kommer rinna om han gråter? Säkert. Stor, du vet mycket om smink. Tror du han kommer rinna? Du som är känd att du gillade smink. Vado från Laurea, Chile. Första gången brorsan är bra. Jag hade den i fredags. Vad hände om vi skulle hoppa i grejen? Habíamos prometido no llorar. Perdona. Perdimos, weón, perdimos con este brasileño culiao, weón, no importa, Luciano. Fuma, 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 folha de bananeira. Fuma na boa, só de brincadeira. Vai cagendo uma lágrima em tu mejilla.